Kära vänner, vi lever för alltid bara i nuet. Och nu är det fantastiska tider. Dramatiken är av ett märke som vi aldrig har upplevt förut. Och ingen kan undgå numera att se att vi står inför stora omvälvningar. Den här veckan har varit mer dramatisk än den tidigare. Föga förvånande kanske för en del, men för andra så stundar ett mörker. Det är schakalernas natt, helt enkelt, som kommer. Och det är deras sista natt. Det är fredag, minsann. Och ja, vad ska vi säga? Det är den 23 fjärde till exempel. Det är 1921. April månad går mot sitt slut och nästa vecka kommer att bli oerhört dramatisk. Det tog det vara helt säkert. Som sagt, och nu är det dags för fredagsmyset. Ja, det är ju som vanligt så att ni ska ha ett enormt stort tack för den verksamhet som ni hjälper till med att föra framåt. Vi är en kraft att räkna med i utvecklingen av den svenska befolkningens medvetna medvetande. Ni ska ha tack för att ni stöder kanalen. Ni ska ha tack för era gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni följer telegramtjänsten. Det är otroligt stora händelser som står för dörren. Det tror jag alla kan hålla med om vid det här laget. De som inte vill veta av någonting alls om tillvaron i verkligheten, ja, de sitter lite på efterkälken skulle man kunna säga. För trots allt är det så här att det här handlar om det största folkbildningsprojektet i människans historia. Det handlar om optiken. Det handlar om att kratta den opinionsbildningsmässiga manegen så att den information som kommer har någonstans att få grogrund. Det går inte att gå för snabbt, helt enkelt. Och många är naturligtvis upprörda för att de inte har varit på bollen eller varit snett på bollen eller inte överhuvudtaget brytt sig och tycker att det här börjar bli rätt besvärande. Det är och förblir på det viset att ljuset från verkligheten kommer göra gällande hur det ser ut och vilka som har sagt och gjort vad med vilket syfte. Så är det också. Och för ovanlighetens skull så börjar vi väl i Afrika lite grann då, och Chads president, han dog och han skadades vid fronten, och det är redan där så förstår man väl någonstans att det var väl ett märkligt ställe att vistas på. Han borde väl ändå ha vetat om och så vidare. Men det sägs i alla fall så att han är dödad vid fronten och hans son har tagit över. Och frågan blir då som vanligt, vem gjorde vad och varför? Vem tjänade på det här Kibono? Vem var den stora nyttotagaren av det här? Och det detektivpusslet är som vanligt i kolonialväldessammanhang inte särskilt komplicerat att lägga. Mönstret är som alltid ganska obestridligt. Vi känner väl till ungefär hur man gör en sån Google-sökning, och det är ingen skillnad i det här fallet gentemot andra fall. Och det som skiljer nu den senaste veckan skulle man kunna säga då är att nu är det ju raka spjäll då. Man kommer direkt på vem som ligger bakom vad och varför. Det behöver man liksom inte vara så jävla smart för att se. Och det här vet vi alla handlar om det moderna kriget. Det moderna krigets beståndsdelar består som alltid tidigare i de här klippen av, ja, och inte bara i de här klippen utan mer i strategisk hantering överhuvudtaget, så är det så att informationshanteringen är ju vad som verkar ledande. Det är 80%, och så 15% ekonomi och 5% kinesisk militärverksamhet. Och den här kinesiska militärverksamheten, den är ju krympande helt enkelt. Det här är inte
den tid då slagfältets drottning, det vill säga artillerifunktionen eller granatkasteriet då, höll hov. Det är inte det längre. Det har gått framåt. Man måste ha människor med sig. Och det får man genom att kontrollera informationsflödena. Och det är där striden står i det här moderna kriget. Och Sveriges roll genom det förra århundradet, den finns väl beskriven i olika former i texter och vidare i föreläsningar på den här kanalen då. Och som sagt, det är ett stort tack också för att ni hjälper till att sprida de här föreläsningarna. Det är viktigt nu. Och många är helt nollställda inför de här delarna. Och det är ju lite tråkigt att Sverige har blivit så, men icke särskilt förvånande utan rätt så givet, eftersom det har själva syftet med bildnings- eller utbildningssystemet. Man ska så att säga utbilda bort dem ifrån verkligheten. Det är så det har gått till. Vinnaren skriver som bekant historien, och det har fört med sig då att vi har fått en liten skev bild av tillvaron. Och det är naturligtvis någon som har tjänat på det då, den här som har varit så kallad vinnare i de här olika konflikterna som har varit skapade, orkestrerade, regisserade, initierade och så vidare av samma krafter hela vägen, och dessutom sedan långt tidigare än så. Och det här med när Spotify till exempel då vittnar mot Apple och Google i senatsförhör är ju inte sådär superkomplicerat direkt. Alltså de betalar licenspengar. De finns inte på nätet utan att göra det. Så det är alltid så att i syvende och sist så sitter den som håller i hårdvaran på kontrollen. Och den mjukvara som hårdvaran kräver, den måste man betala licens för att vara med och leka med. Så enkelt är det bara. Och avlyssningen och flödena styrs ju genom de delarna. Det är inte heller alla sådär väldigt förstående för, men det är så det fungerar, icke desto mindre. Vi har dragit de här historierna med den svenska rollen i olika sammanhang och de svenska ingenjörerna eller sociala ingenjörskonstnärerna då, de har ju hållit på rätt så ordentligt. Och när Vladimir Putin i sitt tal till den ryska lagstiftande församlingen börjar ta upp Rudyard Kipling, ja då kan man tänka sig att nu vrids det in ordentligt här. Och det är väl inte sådär helt oväntat att vi fick bli schakalerna helt enkelt. Och den här situationen med Kina till exempel, där är det inte särskilt okänt då att familjen Myrdal, eller rättare sagt sonen till makarna Myrdal, Jan Myrdal, har spelat en rätt så framträdande roll när det gäller själva konstruktionen av det sociala systemet i Sverige. Så är ju då hans föräldrar då naturligtvis otroligt framträdande, och det är allt från RFSL och skapandet av Planned Parenthood International och så vidare. Och Planned Parenthood, det är alltså den här organisationen som Margaret Sanger bildade, och det gick ju ut då på att man skulle mer eller mindre förhindra att färgade människor förökade sig. Och alla andra sådana här trevligheter. Och det ligger ju heller inte särskilt långt bort från de här, vad ska vi säga, rasideologiska fantasierna som många har så lätt att hemfalla till. Och det får man ju faktiskt vid det här laget se över. Det kan inte vara så att det är samma orkestrerande part hela tiden. Men om man helt förbiser det. Det är liksom ingen tillfällighet. Och jag kan väl berätta att jag har träffat på människor från Iran till exempel. Och de är helt förundrade över då. De är helt inne på att när mullorna tog makten där då 79, då var det något riktigt lurt då. Och den där, han hade ju bankkonton på Schweiz, och det visste man ju då, så det visste de om. Och de visste att han hade pengar i London, och de visste till och med att om det talesättet att lyfter man på ayatollahs skägg så står det Made in London.
Det visste de om. Men de berättar då att de har gjort osams med Saudiarabien hur länge som helst. Och det är väl väldigt märkligt då att det är ju liksom made in London på Saudiarabien också. Eller City of London och i vart fall med benäget bistånd från Sverige och en rad andra då. Eller till och med så kan vara, eller är så att Sverige har haft en väldigt stor del i de här historierna. Och med det ottomanska rikets fall och så vidare där. Med en herr Wallenberg nerflyttad och sedermera blivandes till turkisk medborgare istället. Han sa upp sitt svenska medborgarskap där. Men det här har vi då beskrivit otaliga gånger och man kan som sagt googla på sökord i det här. Man kan skriva Rashid till exempel, så får man upp den här berättelsen om Saudiarabien och arabiska upproren där. När man skapade Saudiarabien och skapade den här sunnisekteristiska extremismen. Och det är väl, ja, mycket märkligt tycker då de här iranierna att det är samma part. Och om man frågar dem, tycker ni inte det finns en risk att det här kan vara en konstruerad konflikt då i så fall? För tidigare var det ju inte så, liksom under ottomanska riket var det ju inte så att det var så hårt religiöst bundet. Det var ju mer sekulariserat. Kan det nog inte ha funnits en tanke bakom att skapa de här konflikterna för att på så sätt beskära parterna i regionen för att själv kunna dra fördel av naturresurserna och så vidare. Och det är naturligtvis svårt att värja sig från det intrycket om man bara tänker efter lite. Och där har vi återigen den här återkommande finansiella strukturen i Sverige som ligger med som en våt filt över allting hela tiden. Och det kan man ju tycka är lite märkligt att inte fler har sett. Men som sagt, verkar man utan att synas som devis, då gör man ju det. Det är ju liksom det som själva primärmålet för det här ska fungera. Det är viktigt alltså. Jaha, här hemma i Sverige så vet inte åklagarmyndigheten hur den här Encrochat-insatsen gick till. Och det kan man ju tycka är lite märkligt. Man skyller helt enkelt bara på Frankrike. Man tar alltså ingen hänsyn till här. Det skulle kunna vara så att man tar då vederbörandes nummer och skickar det till någon annan för behandling i de här sammanhangen då. Och hur de här signalerna rör sig i ledningarna över planeten, det vet man ju inte riktigt. Det är ju oerhört svårt, och den enda part, eller de fåtaliga parter som har möjlighet att kontrollera det här, de tenderar ju att inte skvallra så mycket på varandra i alla fall. Tidigare, kan man säga. Men vi står inför en förändrad situation där också. Och precis som att de här underrättelsetjänsterna som är då en mycket, mycket oklar verksamhet när det gäller samhällets fortlevnad och välstånd, vad egentligen de här syftar till. De startades ju som organisationer eller organisatoriska strukturer med ett uppsåt och syfte, alltså att gynna den verksamhet som de muslimska kompanierna bedrev. Och det var ju liksom privata företag, det var liksom inga länder bakom det här. Det var enskild nytta som eftersträvades, och det skiter väl den enskilda nyttan i om det på något vis drabbar det egna hemlandet. Men det skiter de höger fan i helt enkelt, och det gör de fortfarande. Och en globalistisk intressesfär, den har globalistiska intressen. Den har liksom inga nationella lojaliteter på det viset. Och det är viktigt att komma ihåg. Och Sverige har globalistiska företag och intressesfärer. Allt under samma paraply på ett. Under ett då alltså, men ändå. Och det här måste man faktiskt tänka på. Och att åklagarmyndigheten inte vet hur den här Encrochat-insatsen gick till, det är naturligtvis inte med verkligheten överensstämmande. Det visste de visst. Så är det. Och är det så att ingen av dem klarar av att räkna ut det, då kan man säga så här, då har de fel jobb. Alldeles säkert är det så. Och det kommer vi gladeligen påminna dem om. När tiden är mogen så kommer det bli till allmän kännedom att om de var så korkade så de inte begrep. Tough luck. Olämplig helt enkelt.
kort sagt. Och då tänker man sig väl att då skulle de ta sitt ansvar och så, men det kan vi väl kanske, ja, det kan vi nog glömma helt enkelt. Det blir nog inte mycket med det, nej. Nej, ja, ekonomijournalisterna på SVT eller SVT kablar i alla fall ut att ekonomijournalisten om Kinas agerande skickar en stark signal till alla västerländska företag. Och ja, det kan man väl säga. Så är det ju. Det är ju inte så att Kina från ena dagen till den andra glömmer bort att de sa att nej, men det är den här familjen har hållit på i 200 år. Och kopplingarna mellan familjen Persson och Wallenbergsfären är ju inte obetydliga på det viset. Och det är klart att allting som kineserna anser vara sammankopplat eller har samröre kommer att hamna i märket och har hamnat i märket i otroligt stora delar. Och på ett bra mycket starkare sätt än förra veckan. Och det kommer att bli värre, helt klart. När Raoul Wallenberg-algoritmen dyker upp på Raoul Wallenberg-akademin, då är det ju som vi har berättat tidigare, till exempel när det gäller Myanmar. Då tidigare hade man ju Wallenberg-stiftelsen, men det blir ju lite fadd smak i munnen när folk börjar se då att det här är ju faktiskt samma gäng, alltså det är de här jävla avlyssningsdårarna nu igen, och dessutom finns det ju på Transparency Internationals mutlista här, alltså korruptionsindexet. De är ju liksom kanonstora i den delen, och det är ju, blir ju inte bättre av, okej, okay, Telia är med där, eller Fiskögat då, som inte kunde fällas för Karimova businessen där, men ja, LM Tel var ju ett sambolag, va? Och någon har ju patenten och så vidare och så vidare och så vidare. Så, men för all del, Telia har ju lagt ner kablarna så de inte ska behöva stå på Investor i alla fall. Så är det ju. Så en stor operatör för själva kablarna, det är naturligtvis Telia, eller då i bakgrunden återigen då Ericsson och Investor. Och det är ju riktigt schakaliskt det här att se. Helt enkelt. Det är patetiskt. Man försöker då genom att döpa det här till Raoul Wallenberg då, för han har ju ett renommé om att vara världens mest humanistiskt inriktade människa. Det kan man ju kanske undra varför man har lagt sån energi på att förmedla det intrycket. Om de här ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna alltigenom ägnar sig åt opinionsbildning för att gynna enskilda vinstmaximeringsintresse, finns det då inte minsta risk för att de här historierna som cirkulerar om Raoul Wallenberg faktiskt innehåller en hel del kosmetika och kanske det stora delar faktiskt är rena lögner? Det där får man ta och fundera lite på. Och som sagt, Josef Stalin sa en gång att de här handlingarna, de ska vi behålla och de ska vi använda som utpressningsmaterial mot de människor som samarbetade med nazisterna sedan långt före 1938. Och om man nu ska ta 1938 som årtal, kan man ju säga att det var det året när man hade förvärvet av Barbourbanken på tapeten, och det här finns beskrivet i statens offentliga utredningar 1999:20 på sina 194-197. Och ja, det var moderbolagen man ägde aktier i, och de förvarades i Riksbanksvalvet i Berlin. Det var lite tjusigt kanske, men det är fortfarande ingenting som historieböckerna, och, men de kände inte Raoul och Raoul kände inte dem. Och Och den här ariseringsprocessen som familjen Warburg var utsatt för, den var ju mycket speciell. Alltså den började ju 1933 då. Men det tog hela 5 år alltså för Hitler och Göring att upptäcka att Warburgbanken, som inte var exakt någon liten bybank i Tyskland, att den faktiskt var ägd av en familj som kallade sig för judar. Det missade de under de 5 åren helt enkelt. Så kan det ju ha varit. Men det behöver inte ha varit riktigt så heller. Det kan ha varit på något annat vis. Men det här var, som vi har sagt så många gånger nu, det här var bara en politisk kuliss för att ägna sig åt plundring. Och de här människorna som blev plundrade, de hamnar ju
inte sällan i läger då. Och de var ju så att säga från förmögna familjer, och ja, det var väl möjligt för några av dem att komma ut tydligen då. Och ja, man kan ju säga att det luktar ju lite som att någon har tänkt till här, och inte kanske på det mest moraliskt föredömliga sättet, utan på ett något mindre moraliskt smickrande sätt helt enkelt. Ja, vi har en rad olika teaterkulisser som går nu parallellt, och Nancy Pelosi, om vi hoppar över till USA, men det här sitter ju alltså så djupt sammanvävt och hårt sammanvävt, så att minsta rörelse på ett ställe nu skapar förändringar nästan på andra sidan jordklotet, och det här måste koordineras hela tiden så att det inte blir pannkaka av alltihop, utan verkligen att hela utvecklingen flyttar sig i en önskad riktning, att det inte helt enkelt spårar ur. Nancy Pelosi, hon tackar George Floyd för att offra sig och sitt liv för rättvisan. Och det här är naturligtvis otroligt speciellt. Och det är så speciellt, det är så tondövt, så att det är helt enkelt inte trovärdigt. Det är helt enkelt inte trovärdigt. Men de här dumheterna, de behövs. Därför att det finns så otroligt många människor fortfarande som inte för sitt liv vill tänka sig att de har blivit blåsta hela det samma livet, alltså på i princip allting de tror och värderar. Det är ju lite mycket att ta in och smälta så där. Det är lite för svårtuggat. Och Nancy, hon är ju som hon är, och vi vågar väl påstå då någonstans att det här med, när det började med den här glassen, då skulle man nog börja dra, då var det i alla fall helt klart för vårt vidkommande då att det är, det där är lite för dåligt alltså. Och hela impeachmentförfarandet och allt det här, det är för dåligt alltså. Hon har inte överlevt så där länge i den där branschen, för hon inte klarar av att ljuga och bedöma opinionsbildningsmässiga effekter av sitt språkbruk och hur hon skickar signaler. Det är inte en chans. Inte en chans alltså. Och det här är någonting som man har planerat för i så mått från den sidan som så bekämpar den djupa staten. Man måste alltså ha ett övertag i fråga om antalet korrumperade spelare på den djupa statens sida, som inte den djupa staten kan känna till. Det måste ha varit köpslagan och planering i det här sedan lång tid tillbaka. Och det är klart att det behöver ju finnas en rätt så rejäl påtryckningsform i så mått. Och ja, frågan är väl, det kommer vi väl få se så småningom här, hur mycket någon har sålt sig tidigare och hur mycket eftergifter det har lett till i fråga om åtal och så vidare. Det kommer vi att få se alldeles säkert. Men det handlar som sagt om optiken, det handlar om opinionsbildningen, det måste se ut som att det har bäring på verkligheten i alla fall. Annars kommer människor bara att slå ifrån sig. Och ska någon få de allra mest inbitna demokraterna i USA att byta fot, så är det nog så att det måste bli deras normala budbärare som de lyssnar på. De går på person. De har inte perspektiv nog, eller vid nog på perspektivet att byta ställningstagarna annars. Det måste komma med en person, en budbärare, en pianist och så vidare. Det är bara så. Och därför måste man ha ett antal sådana här med sig för att kunna få opinionen med sig som helhet. Och då ser vi ju då att Nancy Pelosi, hon gör ju en sån här grej, och den är ju liksom inte särskilt smart alltså. Det där måste hon förstå leder till en hel lavin med moteld direkt. Och de som håller med henne, de kommer ju se den här lavinen. Och de kommer höra argumenten. De kommer att hålla med argumenten innerst inne. Men kanske inte ännu byta fot. Men då får det komma fler då. Och sen får det hålla på så där till de väljer att byta fot. Till dess att de sitter som, eller ligger som grinande barn under bordet och suger på tummen i fosterställning med ögonbindel och
eller ja, munblöja på och hörlurar. Helt enkelt. Om det är det som krävs. För folk måste börja förstå. När vi har det här pinsamma spektaklet med Bullet In då, eller Bulletin, så är det ju som det är med Hanif Bali, och som då tog upp både Carl Bildt och Wallenberg. Och sen har vi ju då, ja, vi har ju en redaktion som sådan som är liksom, den är ju handplockad bland, ja, djupa staten paladiner alltså. Det är ju som en innehållsförteckning för de här. Ingen bra journalist helt enkelt. Ja, och hur som helst har man då tagit in då Alexander Bard och Hanif Bali och Jan Emanuel Johansson då. Robinson Emanuelsson. Jaha, ja ja. Han ska leda en ny bulletinsatsning. Han ska testa bilar. Och det måste nästan alla förstå att det där är ju inte gjort för att liksom tycka fick en jävla bra tidning det där måste vara. Det är ju någonting som är gjort för att urvalet av journalister eller medarbetare i den här tidningen, eller vad vi ska kalla det för då. Det har ju uppenbarligen någon annan grund än vad man kanske tänker sig först. Det är uppenbart. Och det är meningen att det ska vara uppenbart. Det är det som är grejen. Det är liksom ingen som tror att Jan Emanuel Johansson gör någonting för samhället och allmänhetens bästa. Han ska testa lyxbilar alltså, sånt där. Det är fantastiskt. Det måste ju många sympatisera med i såna här tider. Nej, det kommer inte många göra faktiskt. Och det är själva tanken och syftet bakom den typen av informationssignalering. Det skapar sådana opinionsbildningseffekter som är det rakt omvända. Det är bara så. Alla kommer tycka att det är för jävla dumt, äckligt och så vidare. Och det är ju som sagt, det är tacksamt att se era kommentarer i kommentarsfält och så här. Det är bra. Vi kan inte säga så mycket annat än det nu. Vi har en annan herre som, ja, han är mera handfast och han pratar om schakaler. Om Rudyard Kipling. Och han vet vilken roll Sverige har spelat för Rysslands vidkommande under väldigt lång tid. Och han kan nog sin Karl den 12:e också och så vidare i det här. Och det är väl som det är, helt enkelt. Han vet också att han vill inte den svenska befolkningen och illa. Men han är nog rätt angelägen faktiskt om att den svenska befolkningen tar och reser lite på sig och visar att de har en ryggrad som de inte har visat på ett antal hundra år. Vi kan väl säga så här, den här hårda indoktrineringen så att säga, den börjar ju då i slutet på 1700-talet då. Och absolut då runt tiden för att Karl den 14 Johan kom hit och runt 1810 där någonstans då, och sen då framförallt när då kongressen i Wien var 1814-1815. Sen kan man säga att den sociala ingenjörskonsten satte in, la in högväxlarna alltså, helt enkelt, och det blev som det blev med migrationer eller emigrationer och så vidare i allt det här. Och det var naturligtvis inte de vassaste knivarna i den lådan som blev kvar givetvis. Och däremot så åkte de vassa knivarna till USA, och passande nog så finns det ju delstater och allt möjligt i det där landet och så vidare. Det är som det är bara. Gustav den tredje, han försökte ta en annan väg. Det skets och det grövsta på maskeradbralen skulle man kunna säga. Och historierna kring det där har vi väntat med lite grann. Och det var väl i och för sig en av de värsta käpphästarna i början väl på med. Och ja, men nu är väl, och det var väl i alla fall en bedömning vi gjorde då, att det var nog inte riktigt läge ännu för det. Men det är väl, tog lite längre tid än vad vi trodde. Men nu är vi där i alla fall då. Så då kommer vi så att säga hamna i det. Till exempel vid nästa föreläsning då. Och ta lite bakgrund kring det här. Vladimir Putin, han vet naturligtvis om alla de här sakerna. Och det kommer att komma mer längs den vägen för svenskt vidkommande. Det är alldeles, alldeles säkert. Det är också en sån här speciell situation med vår käre Börje Ekholm. Och Erikssons chef alltså, eller hövding.
han sitter ju fortfarande ihop med Alibaba. Och kineserna håller på som de gör med Jack Ma. Och det kan man ju tycka är, ja, det är konstigt. Men det är som sagt, det här måste koordineras. Det ena kan inte ske bara så där utan hänsyn till när saker sker på andra platser på jorden som har en inverkan på det här. Vi har samma företag inblandade, samma företagsintressen, samma bakomliggande strukturer och personer hela tiden. Och det är inte svårt för någon alltså att skönja mönstret. Och motargumenten i de här frågorna är, som ni själva har märkt för länge, länge sedan, de lyser helt och hållet med sin frånvaro. Det finns ingen som argumenterar emot. Det finns bara. Vi behöver bara få det här att växa. Ingen kan säga emot. Det finns inte på en karta. Kent Werne har ju gjort något tappert försök där att få det att låta som att jag står ensam och ropar i öknen. Och vi gjorde ju ett klipp om det där, om Kent Wernes fabulösa insatser på TV2 där. Och ja, vad ska man säga? Det är ju uppenbart att en och annan rysk och kinesisk och amerikansk och iransk och ja, president och så tycker att ja, det är väl så där är det ju. Ja. Men Kent Werne, han tycker inte så. Och ur det perspektivet kan man ju säga att det är ju fan helt löjeväckande ens att det håller ihop så väl som det fortfarande gör. För det här är dömt att hamna på den intellektuella soptippen. Tro ingenting annat. Och Jack Ma, han är ju en sån här marionettmiljardär helt enkelt som spelar en roll som han har blivit tilldelad då. Och EU är ju en konstruktion från början av CIA då, eller bröderna Dall snarare skulle man kunna säga, i någon mån, och de har naturligtvis fått en del så att säga inputs, skulle vi snällt kunna säga, men i alla fall kan vi säga att det, kan inte kalla det för order sådär, men ja, i alla fall lämpligt att göra helt enkelt. Annars kan det bli andra saker som inte är så lämpliga för dem. Och det är inte så att Investor har så att säga bytt metod så att säga. De går inte in i några sådana här varianter utan att så att säga säkra upp utgången. Det finns ju inte på en karta ens naturligtvis. Så ja, det är allt ifrån små saker till stora saker helt enkelt. Och när EU förbereder stämning mot AstraZeneca så är det ju ingenting som blir bättre för AstraZenecas aktiekurs till exempel. Och när man spelar mot de här så måste man tänka då på att man måste spela ur flera perspektiv. Alltså det är, annars rinner de ur direkt. Så är det också. Och den här planläggningen har alltså pågått väldigt, väldigt lång tid. Och man har varit medveten om vad det är man måste göra. Och koppla tillbaka till det här med underrättelsetjänsterna här, och egentligen så ska man hårdra det, så är det väl så här då att de enda underrättelsetjänster som egentligen bör finnas, det är de militära helt enkelt, och de ska naturligtvis samverka inom ramen för ett internationellt militärt samarbete. Det är liksom en bra grej. Att det finns en massa enskilda nyttomaximeringsintressen inblandade i de här underrättelsetjänsterna, det är en katastrof. Och konsekvenserna av det, det står vi inför idag. Man kan inte ha enskilda parter som kontrollerar centrala, alltså helt nödvändiga infrastrukturfunktioner för samhället. Det går inte. Då skiter det sig förr eller senare. Och man har naturligtvis på den här 15%-delen med ekonomi, där har man ju så att säga, man har tagit tabbe på ja, betalningsmedlet. Man har telekominfrastrukturen som inrymmer då betalningsinfrastrukturen för att man Swift och IBAN och de här. Och sen har man lagt en massa, precis som man har gjort då med internet överhuvudtaget, då har man de här techjättarna då som egentligen inte har någonting med hårdvaran att göra, utan det är ju sådana programplattformar. På så vis. Det är ju som ett
ja, ligger ovanpå så här. I botten ligger den här förutsättningen. Men ja, så låter man dem ta alla smällarna. Och det är ju inte så särskilt bra kanske. Men det är någonting man håller på att rätta till nu. Och det kommer att bli bra. Men det går ju som sagt lite trögt på sina håll. En detalj i det här, det är ju i England då, det här med pubkulturen. Och det är naturligtvis en bra grej att tänka på också, att det handlar ju om att människor inte ska kommunicera. Det är ju kommunikationen mellan människor, individernas interagerande som spelar roll i det här. Och det måste man ju begränsa. Och i så här, eller som man säger, sådana här tider, då är det ju oerhört känsligt när det bygger på en sån här grej som, om vi ska säga covidiotin till exempel. Då är det ju oerhört känsligt att människor kommer i kontakt med andra, inte bara ur det här virologiska perspektivet som vi inte diskuterar så mycket om, för det är helt meningslöst att diskutera. Men det är ju någonstans så att en pub eller en restaurang eller en nattklubb, det är ju så att säga i någon mening också en agitatorisk plattform. Där kan man komma i kontakt med flera andra människor samtidigt och så vidare. Och det där är inte djupa staten så här särskilt road av. Och det kan man ju då historiskt sett, har de ju begagnat den metoden själv då vid ett flertal tillfällen. Ett av de mer kända tillfällena är naturligtvis ölhalskuppen i München då 1923, den 9 oktober. Och ja, det gick ju inte så bra i och för sig den gången då, men ja, det snyggar ju till sig sen för den djupa statens vidkommande i alla fall. Och det här har vi naturligtvis tagit upp massor med gånger också. Och återigen, de här föreläsningarna är bra att ha i bagaget på det viset. Det är lätt överskådligt och det är, ja, finns lite bilder att titta på sådär så. Men vi kan väl säga som så att det är ju konstigt då i Sverige då att man inte har utskänkningstillståndet villkorat av att man inte håller politiska sammankomster nästan. Men där går väl så att säga gränsen för vad som bedöms vara trovärdighetsmässigt möjligt. Det går inte hem, det går inte i land, det går inte klart om man gör så. Så vi är inte sådär jättelångt bort ändå. Vi kan se målsnöret, det kan vi. Och nu gäller det bara att inte snubbla på våra egna fötter här alltså. Det är viktigt. Så det gäller att springa på lätta fötter här. Jaha, vi har som sagt haft en dryga 200 år helt enkelt. Och naturligtvis så där har det varit hårt alltså, som vi sa nyss. Så att en av de sakerna som har varit speciell, det är ju den här, vad ska vi kalla det för? Inte veten, det är väl ingen vetenskap på det sättet, alltså med den psykologin, det är ju liksom någonting annat där, alltså det finns ju inte, ja, den är ju inte naturvetenskapligt grundad på det viset, vad galenskap och psykopati och sådana här begrepp finns ju, figurerar inom psykologin då, och man kan ju undra då om en psykopat, bara för att visa att det är helt värdelöst, så kan man säga så här, är en psykopat idag, skulle han vara klassad som psykopat 1534 till exempel eller så? Skulle det vara samma, skulle samma beteende bedömas som psykopati, eller är psykopati eller psykopat, är det någon form av flytande begrepp som så att säga anpassar sig till den i samhället rådande uppfattningen om vad det är? Och om det är så, då är det ju oerhört farligt att ha medier eller ett mediekollektiv eller ja, så som styr den korridoren och säger vad som är okej. Då blir ju en psykopat någonting från ena dagen till en annan dag, så kan vi variera sådär. Och det här är ingenting som de sociala ingenjörskonsternas magiker har glömt bort eller inte fattat. Det är helt säkert det också. De vet det här. Säkert som amen i kyrkan. Och det blir ju lite tokigt då när de här färgblinda lirarna som ofta befinner sig i de follerna när det gäller psykologin och psykiatrin då, ska då beskriva regnbågens färger. De har ju inte upplevt de här känslorna själv. De vet inte att hantera den typen av ja, starka känslor då som de bedömer att de här andra människorna upplever och så vidare. Så man kan ju säga så här, det är lite som att en färgblind ska beskriva regnbågen med sin början och slut.
Och då blir det bara vad det blir helt enkelt. Det kan inte bli på något annat sätt. Och ja, var börjar som sagt psykopatin och var slutar den? Kan man bli frisk igen från bipolär sjukdom? Eller är man sjuk för alltid? Om normen kan den förändras för i vilka gränssnitt som den börjar och slutar? Kan det här förändras? Kan det vara så? Och de här frågorna är ju naturligtvis ingenting som man från politiskt håll är beredda att ta i med väldigt långa skaft helt enkelt. Det vill man inte göra, för det här är ju liksom någonting som det kommer ju ifrågasätta en hel del alltså. Och det är ju lite grann så ju fler diagnoser som har skapats, desto fler psykiskt sjuka har det blivit. Och det är ju lite konstigt kanske. Och det är ju bara att konstatera, det går ju att hålla på så det där i all oändlighet, om det nu är syftet. Ja, det är klart att om det är så att man kan sälja läkemedel och tjäna på det, ja, då ska man inte utesluta möjligheten för att det faktiskt är så många människor kommer att tänka sig att det skulle jag kunna göra. Alltså högre själslig bildningsnivå finns inte hos många människor än så. Det är var de står någonstans. Och ja, det spelar väl ingen roll. Sådär. Säljer inte vi vapnen så gör någon annan det. Det är samma resonemang. Samma eminenta moraliska hållning. Helt enkelt. Det är jättebra. Eller inte så kanske. Här i Sverige så har vi flaggat för Villa Kassman en massa gånger. Och då är vi ju tillbaka till tiden för den ryska revolutionen. Och den här ägaren Kassman, han var väl så att säga i farten med den här villan ungefär lika länge som Vladimir Lenin var vid rodret för den Sovjetunion då som han föresatt sig att skapa. Och det sambandet är viktigare än vad många tänker sig. Det här frånfället av Lenin då, det var ju väldigt konstigt och var i princip från 1922, och han dog 24 då, men 22 så blev han då väldigt sjuk, och det finns en massa material att läsa om det på internet faktiskt. Och här kan man säga att det har fifflats med historien, och man har valt att ta bort hjärnan och förvara den på ett ställe och kroppen ligger i ett mausoleum då och så vidare. Det här är en helt otrolig historia, och det går inte att säga vem som pratar sanning om vad, för den är ganska informationstät om man säger så. Och det har micklats i alla möjliga sammanhang när det gäller det här. Och det är i stort sett allt ifrån att han har fått fel i blodkärlen då, och till att han har haft syfilis alltså. Det är, eller då blir vi förgiftade av Stalin då. Det är rätt många olika varianter på det här. Men som sagt, det här kommer ju att reda ut sig. Och att det inte har kunnat reda ut sig, det beror ju på att den djupa staten i Ryssland faktiskt fortfarande lever. Men är alltså under kraftig reträtt. Och med all säkerhet under väldigt stark uppsikt i det här. Och det här är någonting som inte är några nyheter för Ryssland direkt. Alltså, det är helt säkert att Kreml har jättebra koll på det här. Och det har kanske inte varit möjligt att göra så mycket mer åt det här. Och det här huset Villa Kassman innehåller alltså, där hade man massor med ryska antikviteter som helt plötsligt kom ur Ryssland och så vidare i de här sammanhangen. Och Lenin, han åkte ju som sagt från Stockholm över för att göra den här lilla manövern då. Och så kan man ju då säga att under den här föreläsningen, den djupa statens framväxt då beskriver vi hur han tar sig då, vilka färglinjer och så vidare. Och då kan man säga så här att då saknas det inte exakt samband. Det är klart att man inte kan ta risken att en människa som är ute på så viktigt uppdrag liksom torskar eller sådär. Det får inte hända bara alltså. Så det är bättre att man kontrollerar det här ordentligt helt enkelt från början. Och det har man alltså gjort då. Och när det gäller den här Villa Kassman så var det här då alltså där, att en sån som Alexandra Kollontaj till exempel som var med
revolutionär i de här sammanhangen med Vladimir Iljitj Lenin då. Det är ju lite sådär speciellt, och det här handlar nu om det svenska rättssystemet och den Stockholms byråkrati vars sköte Stockholmsskolan föddes, vilket i sin tur avlade fram Stockholmssyndromet då. Och det här är ju då så att säga två delar av de här är ju så att säga 1900-talsprodukter. Rättssystemet då och Stockholmsbyråkratin, de var ju lite tidigare. Det är en rätt så stor del av vår omvärldshistoria som hamnar på en väldigt liten yta hela tiden. En väldigt liten geografisk yta. Och den här Villa Kassman är alltså någonting som man ska hålla ögonen på. För den här har garanterat den ryska staten hållit ögonen på. De fick ju nämligen hyra då, eller Sovjet fick i alla fall hyra då Villa Kassman. Ja, ända fram till världskriget, andra världskriget var slut. Och det kan man ju tycka är lite sådär märkligt. Och ja, varför hyr man ut en sån villa till Josef Stalin för? Ja, hur kan det komma så här egentligen? Det är nu i alla fall så att den här villan har sålts. Och samma dag som det sker så tycker alltså de ryska kommunisterna att Lenins statyer och byster och så vidare ska göras till en del av världsarvet. Är inte det ett kul sammanträffande i tiden? De hänger ju liksom ihop på fler än ett sätt de här. På jättemånga sätt helt enkelt. Och det är ju, hur kom de där antikviteterna dit egentligen? Varför just på Storholmen? Var det en tanke med det? För att inte behöva passera in i Värtan, eller hur var det där egentligen? Finns det tunnlar? Till exempel. Varför har Stockholms kommun och numera Lidingö kommun, varför har de varit så aviga? Eller Vaxholms kommun var det tidigare. Varför har de varit så aviga gällande det här? Det har ju inte fått... Vad kommer det sig egentligen? Vad beror det på? Det där huset har en historia att berätta som är dold till otroligt stora delar. Det är alldeles säkert. Och den berör inte minst de människor som har format historien under 1900-talet. Det är en bra grej att komma ihåg. Det är därför vi flaggar för det där då. Och det blir ju inte sådär jättemycket mindre anmärkningsvärt att när bilden från mitt i då, där kan man då, om man förstorar upp den lite, kan man se en sån här Jolly Roger-flagga också. Som dessutom, en sån finns på ett annat ställe då. Och då är vi snabbt inne på den gamla vanliga intressesfären i de här sammanhangen. Men det kan vara en tillfällighet. Eller så kan det inte vara det. Vem vet? Det lär visa sig. Och det lär visa sig om en inte alltför avlägsen framtid. Här kommer vi tillbaka till USA då. Och ja, det är ju som sagt Johannas bild säger vad den säger med presidenterna och deras förstoringsglas och Globen, Ericsson, Globen. Och jaha, Joe Biden väntas erkänna det armeniska folkmordet imorgon. Jaha. Ja, det skulle se dumt ut om han beskrev då vilka som arrangerat de bakomliggande grejerna i det här under Ottomanska rikets fall alltså. Det skulle ju se jättekonstigt ut. Det kommer ju inte att hända helt enkelt. Och, men då, det här behövdes ju ändå på något vis för att skapa de konflikter som skulle bestå sen. Det får man nog anta var tanken ändå bakom att göra en sån grej. Det var inte liksom skyttelasse i ledet som kom på att vi gör så här som gjorde alla. Så är det ju inte. Naturligtvis. Och konsekvenserna av det här har ju blivit en långvarig fientlighet. Och all den stund såna där grejer dyker upp, då får man inte vara så naiv att man inte tror att det är någon som har tänkt på det. Alltså det finns ingenting som är bättre för principen att härska genom söndring än långvarig fientlighet. Det är själva fundamentet i det. Kan man skapa långvarig fientlighet
Men så mycket bättre alltså. Det kan man exploatera och utveckla. Oj, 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 oj. Och minsann om de inte har gjort det till en riktig konstform alltså. Och människor, de tuggar och tuggar och tuggar och tror på det här. Och ändå så är det samma krafter som ligger bakom fortfarande. Och fortfarande tjänar på det här. Visserligen okej, okay, de har bytt lite positioner så där, men i grund och botten sen telefonerna kom, då är det en som har varit på frammarsch och de har varit längst fram under väldigt lång tid nu alltså. Kanske inte ända bak sen 1900 exakt alltså, men i närheten där, där började det liksom rusa när telefonin kom in i bilden och folk slapp skicka pappersbrev helt enkelt. Det vart en stor skillnad, för att bara inte tala om vad det gjorde för den finansiella handeln som man raskt la rabarbe på. Det var en grej i det. Då gick det att tjäna pengar lite snabbare helt enkelt. Jaha, ja, det blir ju lite teatraliskt då, och naturligtvis om Joe Biden erkänner det armeniska folkmordet kommer Recep Tayyip Erdogan och jubla. Naturligtvis, han kommer bli jätteglad alltså. Det måste han ju bli bara. Han kommer tycka att Joe är fantastisk helt enkelt. Och det i sin tur är ju någonting som blir fantastiskt bra för NATO. Vad kan möjligen gå fel om Joe Biden gör på det viset? Ja, det blir ju inte så bra faktiskt. Och sen ska Joe Biden dra sig ur Afghanistan. Jaha. Men det finns andra i NATO som är kvar i Afghanistan. Mm. Ja, och de tänker också dra sig ur nu. Därför. Och det blir inte bättre för NATO. Som en konsekvens av det. Vi pratade om de här illegala adoptionerna tidigare. Det har vi gjort flera gånger. Och det är ju naturligtvis tragiskt. Det är jättetrist. Och som sagt, det är ingen tillfällighet att de här människorna håller på. Så de gör, det är så de är spantade helt enkelt. Och ja, det är barnhandel med massor med pengar inblandat. Det är vad det är. Det är egennytta som styr det här. Människor har alltså litat på andra människor och betalat. Ja, inte bara med tillit utan även med pengar i de här sammanhangen. Och det må ju vara hur vällovligt som helst, men det är också farligt att vara naiv i de här sammanhangen. Det blir alltid människor som kommer till att bli lidande. Och det ska vi väl kanske försöka undvika i möjligaste mån. Och det är alltså var och ens ansvar att se till att det inte blir massa onödigt lidande. I Stockholm så är Huawei i förvaltningsrätten och ja, det är ju någonting som är helt i hästväg när man kallar in Säpo då. Och det är ju, ja, när Säpo i Dagens Industri är tvungna att uttrycka sig som man gjorde under gårdagen, då är det väl lite, ja, tokigt skulle man kunna säga. Det blir dumt. Och det är helt säkert att det kommer att bli väldigt tråkigt för Ericsson när analogin i förhållande till Huawei blir mer känd. Det är upplagt på det viset i de här sammanhangen att den information som kommuniceras via medierna som numera har ett ansvar för att behålla sitt pressstöd skulle man kunna säga, men i alla fall att inte ljuga och vilseleda. Det innebär ju att de är helt enkelt tvungna att hålla sig med ett annat tonläge så. Och det är ju lite sådär halvt om halvt viktigt skulle man väl kunna säga lite blygt. Och det är ju i sin tur så att då är utvecklingshastigheten mycket snabbare. Och nu kommer folk att förstå att ja, men det är exakt samma sak ju. Det där har ju Ericsson gjort i evigheter. Det man varnar för att Huawei skulle kunna komma att göra. Det är ju liksom prylen. Vad är garantierna för att de inte redan har hållit på länge sedan? De har ju torskat i Grekland 2006. De har torskat på en rad olika platser för olika hyss och förseelser.
Det är ju så. Och sen är det inte mer. Det är någonting som faktiskt inte går att undvika. Och då kan man ju säga att då verkar det lite tjurigt att försöka hålla ihop det här. Och det är väl som då Börje Ekholm säger då, att de är nere i brygga. Och det räcker nog inte riktigt. Så. Det är nog värre än så nu. Helt enkelt. De sitter nog i triangel helt enkelt. Ja, och Margot Wallström, hon påstår att hon inte kunde, så att säga, förstå vad den här ambassadören i Kina höll på med. Och trots en viss kommunikation som förelåg i fallet, och hon hade möten då, den här ambassadören, med två kinesiska affärsmän. Och det gäller ju den här konstnären då, som är frihetsberövad eller dömd till fängelse i Kina för att ha, så att säga, verkat mot statens bästa. Och det är naturligtvis oerhört dåligt och förkastligt i svenska medier, vilket får varje individ med IQ över skonummer att tycka att sådär, alltså det där tar vi lite, med lite salt helt enkelt. Och Margot, hon kunde inte förstå, bara en tankeläsare hade kunnat förstå Lindstedt alltså, eller så är det på så här viset att Margot visst kunde förstå det här hur bra som helst. Men det kunde inte visa då, med mindre än att det framkom att det är faktiskt så att det är Wallenberg som bestämmer utrikespolitiken. Och då är det ju så att då spelar ju faktiskt Margot dubbelt mot den svenska befolkningen. Och det går inte att komma, det kan man inte komma fram till. Alltså det blir ju inte så bra för Margot. Och därför kan hon helt enkelt inte förstå vad Lindstedt höll på med i något som helst sammanhang. Och den här, vad ska man säga, konstnärliga kinesen då, den är lite så här återkommande, och den är så pass återkommande att den här figuren har rimligtvis en mycket större, om man ska säga, eller större signifikans, eller ja, han är viktigare än vad man tror i de här sammanhangen. Annars skulle han inte vara så många, ur så många olika perspektiv då hela tiden. Det innehåller någonting mer det här, och det är ju så att det är ju inte exakt så att Kina skriker lungorna ur sig för att tala om vad det är. Nej, det gör de inte. Utan de är skickliga strategiskt på det viset, de talar inte om de delarna. De kan ju vara aldrig så förbannade, men då säger de ju bara i så fall att det handlar om ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och så vidare. Ja, men det är någonting som kommer allt närmare, att vi kommer få höra vad egentligen det här handlar om för någonting. För det är inte exakt så att vi hör då Investor uttala sig om, nej men vi kontrollerar Alibaba, och ja, börjar ha ett gäng gubbar där på Alibaba som kontrollerar Jack Ma och allt det här, så här går rätt till och så vidare. Han är ju trots allt på Nasdaq, så vi måste ju skydda våra intressen och så vidare. Ja, och ja, Josef är säkert med också, Saihan, som vill starta Alibaba tillsammans med Jack Ma. Och han kom ju från Investor då, som ni vet. Och ja, det är ju min så här långa trådar, precis. Det är väg i väg helt enkelt. Och som sagt, han kom innan dess från Sullivan Cromwell, Josef Tsai alltså, där bröderna Dall hade sin verksamhet. Och EU vill då förbjuda den AI-verksamhet som Investor bedriver för att kontrollera befolkningar. Det är ju naturligtvis, går ju bara bättre för Investor i de här delarna, och Brexit var ju inget roligt, och Boris Johnson visar sig ha varit lite listigare än faktiskt många förstod, och vi har faktiskt hållit hårt i det där, att ja, till och med Donald Trump sa att ja, Boris Johnson vet hur man spelar för att vinna, så. Och det är bara det att problemet när folk ska bedöma om man gör det eller inte, de vet inte riktigt vad det är han spelar för, vad det är han ska vinna för någonting. Många tror ju liksom att det ska vara brittiska imperiets återinförande, det riket där solen aldrig gick ner och så vidare. Så där, någon gång 1700 kallt liksom. Men nej, så är det inte. Så är det inte. Eller kanske fram på 1800-talet till och med då. Så är det inte. Och ja, det är klart de hade signifikans, det är ju ingen snack om alltså, och det är ända fram till alltså 1900-talets början hade de fortfarande stor signifikans, så, men så att säga, då var det ju liksom redan omskuret, eller beskuret ska vi väl säga, för att inte reta någon.
Joe Biden, han gör vad han ska. Han är the Delawarean candidate och ja, jag vet inte fan alltså. Jennifer Granlund då, närstående till Maud Olofsson som man, vilket jävla tillfällighet va. Och det visar sig att Maud och Jennifer, eller Jenny heter de väl då, kallas hon för här för mig. De har haft lite, ja, planering bakom det här. Alltså, det finns en video faktiskt där de planerar för det här med batteritillverkning och såna här grejer. Och för bussar och så vidare och så vidare. Och Moddan, hon är ju som bekant ett under av moralisk föredömlighet. Det känner ju alla till. Det är ju ingen som tvekar om det. Och det är ju klart att släkten är ju värst. Så värda Jenny där, hon numera då, ursäkta, energiminister under Joe Biden. Hon, ja, det är ju fantastiskt. Och det här är mycket otroligt alltså. Då finns det som sagt en YouTube-video där från 2010 där de pratar om en gemensam satsning då, och det ska vara för miljö och det ska vara liksom en viss specifik satsning de ska köra då. Och sen visar det så konstigt så att ja, Joe Biden han börjar nu alltså förespråka ett sånt här energiföretag som hans då energisekreterare eller energiminister har en massa optioner i. Och det lustiga med det här är att det är just det är såna här last, eller säga bussbatterier och såna här bilbatterier och sånt. Elektriska bussar och bilar. Ja. Det är ju, och nu har Joe Biden bestämt sig för att göra en jätteinfrastruktursatsning just på det företaget som Jenny har optionerna i. Och det är just de produkterna som hon för 10 år sedan finns på ett YouTube, eller 11 år sedan finns på ett YouTube-klipp när hon och Moddan hade massa idéer och Moddan säger vi har den här kunskapen och så här, vi behöver bara lite kontakter. Okej, men nu är det det företaget som Joe Biden satsar på. Och det är inte kaffepengarna. Nej. Men det är ju klart att Moddan är ju van att röra sig vid stora belopp så där nu och affärer och annat. Det är klart en miljard hit och dit är ju liksom ingenting som hon bryr sig om. Det måste vara många tiotal eller helst några hundratal miljarder om det ska vara något. Så hon lyfter på ögonbrynen för. En fantastisk, fin och föredömlig människa. En riktig Stockholmsbyråkrat. Någonting Sverige måste sätta upp som symbol för att minnas hur illa det kan gå om inte annat. Och i den meningen ska vi faktiskt ge de här kommunisterna i Ryssland rätt. Det finns all anledning att ta in varenda bild av Lenin som finns i världsarvet. I princip. Alla måste minnas vad det där var för någonting. Det är bara så. Det där har inte gått till som det beskrivs. Och konsekvenserna av det här han gjorde, det blev definitivt ingenting som någon egentligen föredrog. Det blev ju någonting annat. Och det var ju märkligt. Och med det sagt då att det verkar ju inte exakt ha varit omöjligt att göra det där lite bättre. Utan att det dog så mycket folk. Utan att det, ja och så vidare. Men återigen, det finns en anledning till att det blev just som det blev. Och det var den här planläggningen, den kom någonstans ifrån. Och man kan väl säga så här, där ligger skuldbördan tung över den svenska befolkningen. Så är det också. Vi saknar inte del i att det här kunde uppkomma. Under inga omständigheter. Det var som det var. Och därför är vi där vi är. Och ja, naturligtvis så samarbetar det här bolaget då med, där Jenny har aktier då, som heter Proterra. Det har en liten samarbetspartner och ni kan aldrig gissa vem. Tada! Ja, ABB. Ja, men det får man inga poäng för längre. Det är inte så svårt helt enkelt. Har du namnet på Jennys bolag så ja, då är det bara att sätta ABB Proterra sen, eller Proterra ABB, så ser man ju. Det är inte svårare än så. Det här kampanjen alltså med det här ryska kommunistiska partiet, ja, det är alltså den här samlingen med Leninstatyer och så vidare som Ryssland har, och den ska sättas på UNESCOs världsarv. Det är faktiskt så
Det är inte svårt att känna en viss sympati med det. Liksom allt sånt som hade med Adolf Hitler att göra. Borde också bevaras. Faktiskt. Det är inte genom att gömma undan det där. Det är genom att exponera det. Så människor får en uppfattning om verkligheten. En korrekt beskriven bild av de här figurerna. Då hade det aldrig möjligtvis, alltså det hade inte en chans att det hade gått att verka utan att synas. Det finns inte. Att verka utan att synas, det är möjligt bara när man gömmer sig bakom såna här ikoner eller figurer. Och sen förbjuder man att det här ska rotas i. Man gör det till någonting antichrist liksom. Ja, och så det ska man faktiskt tänka på. Vi har gjort så, och det blev ju inte så bra. Kanske vi skulle pröva ett annat sätt istället. Det skulle kunna vara så, faktiskt. Det är så att vi ska ha nedstängningar i det här landet till 17 maj. Det är Norges nationaldag. Solacho. Ja, ja, Investors PR-avdelning jublar när Norge lånar ut AstraZeneca-doserna till Sverige och Island. De vill inte ha dem. Och just 17 maj ska vi, ja, då är det någon beslut om den här nedstängningen. Man skulle kunna tänka sig att det kommer någonting annat längs vägen fram till den 17 maj. Faktiskt. Det ska vi inte heller utesluta i det här. Jaha, det är dumt bortom vad som är rimligt naturligtvis när Ukraina ber EU om att stänga av Ryssland från SWIFT och IBAN. Och jaha, det är ju lite speciellt. SWIFT är själva system, flödesystemet då, och IBAN är numren på betalningarna då. Men ja, hur blir det med gasen från Ryssland och till Tyskland om inte Ryssland kan ta emot och göra betalningar? Kommer de låta gasen stå på bara och hoppas på att de betalar senare? Eller? Va? Men det kanske de inte gör. Det vet man ju inte. Men det verkar ju som att de skulle kunna ju fan agera på något annat sätt också. Och möjligen har de tänkt på det där. Och ja, Ukraina har begärt att Europeiska unionen överväger möjligheten att koppla bort Ryssland från SWIFT, det internationella systemet för överföringar mellan banker, och föreslår att åtgärden läggs till ett nytt paket med sanktioner. Moskva har tidigare varnat för att de skulle betrakta åtgärden som en krigsförklaring, och ja, premiärminister Dmitrij Medvedev, som nu fungerar som vice ordförande för Rysslands säkerhetsråd, har också kallat det för ett slag i magen. Det är ju ja, som det är helt enkelt. Det är inte ens möjligt att Zelensky inte kan räkna ut vad det är han gör nu. Det vet han ju helt säkert. Och möjligen är det ju så att man, så att säga, Tysklands inställning till NATO, den blev inte mycket bättre av det här, om vi säger som så. Det är ungefär som när Joe Biden ska prata om armeniska folkmordet imorgon. Det kommer med stor sannolikhet inte. Nu har man visserligen flaggat för att han får låta bli att göra sådär, men det låter lite mer som ett nödrop på hjälp alltså, för ja. Men Zelensky vet ju mycket väl där, och Tysklands inställning till NATO, den blir ju lite sådär nu alltså, med det här trycket som är på Nord Stream-historien. Det blir ju lite så, möjligen kan det vara så här man tänkt så här också, i det här att Zelensky faktiskt vet vad han gör. Och skapar ett moment för Tyskland att agera i frågan om förhållandet till USA och NATO. I den delen. Och naturligtvis Nord Stream. Så. Det är ju, de måste ju ändå garantera sin egen gas, Tyskland. Ja, och då måste ju bara Nord Stream byggas. Och det är ju liksom, då kan du inte, ja, det kan man ju inte skylla på någon annan än Zelensky för. Och han har ju bara gjort det sin tur. Det är ju ingen som kan klaga på någon egentligen här. Inte ens på Joe Biden just i den delen. Och han gör ju för övrigt vad han ska än så länge med Turkiet då och det armeniska folkmordet.
det kommer att slå dit det ska helt enkelt. Och det kommer att visa sig vem som har legat bakom vad i de delarna också. Det fanns faktiskt underrättelsetjänster redan på den tiden som sagt. Och det är ju någonting som kommer här i veckorna framgent. Och samtidigt kommer då en massa saker om det amerikanska valet. Och samtidigt har vi då klarlagt här hemma då i förvaltningsrätten, och den kommer väl en dom här endera dagen eller veckan, att enskilda operatörer och leverantörer kan ställa till i princip obegränsad skada via 5G-nätet. Det var den mörka bakgrunden som målades upp i Säpos vittnesmål i muntliga förhandlingar mellan Huawei och Post- och telestyrelsen igår alltså. Och 5G-nätet kommer att vara kritiskt för infrastruktur av stort värde för Sverige och totalförsvaret. De trafiksystem som reglerar tåg och tunnelbana kan stängas av. Det kan handla om konsekvenser för räddningstjänsten. Det kan också bli störningar för polisen. Det kan handla om störningar i medicinska system. Det kan också påverka på el- och vattenförsörjning. Så då Kurt Alavara, informationssäkerhetschef på Säpo, då han vittnade igår. Och det är ju lite tråkig historia faktiskt. Och det är ju samma sak som Ericsson kan då alltså. Ja, fint. Det är kanske därför det har varit strömavbrott i Myanmar och såna här grejer. Man vet ju inte. Men ja, det är vad det är. Och det här kommer fram. Och när det är tvungen att skriva om sådana här saker, då är det ju faktiskt bara vad det är. Det kan ingen missa. Ja. Och det här bygger alltså på den här hårdvaran och den mjukvara som finns i hårdvaran. Det är ju en bra grej att tänka på och komma ihåg. Det är viktigt alltså. Det är uppenbart alltså att Huawei är inte att lita på, säger då säkerhetspolisen. Medan då Ericsson är ett under av moralisk föredömlighet då, implicit då. Mm. Ja, men de är ju bland världens mest korrumperade globalistiska företag. Ljuger de då, eller? Ja, som sagt. Säpo är ingen bra grej att ha kvar, uppenbarligen. Och det har aldrig varit någon bra grej att ha kvar på det viset. Och eftersom de är insyltade i de flesta brott de löser så där, så kan man ju säga att det kan vi ju skita i då. Så blir det ingenting av varken det ena eller det andra. Det är ju någonting man ska tänka på, och det vore nog bra att ha en riktig polisiär funktion istället. Och sen har man en militär underrättelsetjänst som samverkar med andra militära underrättelsetjänster på det viset. Det är nog en bra idé, tror jag. Det är många sådana här grejer som kommer fram, och jag tror att när den här Kurt Alavara blev förbannad igår, va, och inte vill svara på frågor om kryptering och om 3G och 4G, då kan man väl kanske tänka sig någonstans i det här att det skulle ju möjligen kunna bero på att de frågorna skulle faktiskt visa, svaran på dem så skulle det visa att det finns ju faktiskt en risk att de håller på länge med det här, och det är ju långt innan Huawei ens har varit på banan för att kunna hålla på med de här grejerna. Och det skulle ju inte se bra ut. Då måste man ju i sådana fall komma fram till när Ericsson har slutat med alla de här dumheterna. Men nu blir det ju så tråkigt också. Man vet ju att Lukashenko och Vitryssland, ja, det har inte slutat riktigt. Och ja, Fischer, han höll väl på där med Karimova. Och, ja, det vet du. Så tittar man då hur många gånger och så vidare. Det finns ju en anledning till att Transparency International faktiskt, ja, säger som de säger, för de kan inte säga något annat, för det verkar ju helt otroligt, för det finns för mycket öppna uppgifter och information om den delen. Och man kan väl också säga att i de här sammanhangen, de här företag som tillverkar då halvledarkomponenter då, det är ju naturligtvis så att det byggs in en hel del funktioner som inte, ja, det går ju inte att veta liksom vad det är för någonting inuti. Det är ju helt omöjligt alltså. Ja, det är de som har de resurserna naturligtvis, men det är ju ingenting som, det går ju att ljuga hur mycket som helst där. Och risken är väl kanske att man har ljugit en del genom åren alltså. Det verkar ju som så. Och man säger så här att om nu, ja, just amerikanska justitiedepartementet ansåg det tillrådligt då att ha kontroll över Ericsson i just 3 år.
lite konstigt tid kanske, men det är nog inte det egentligen. Så kan man väl säga så här att efter de 3 åren så räknar nog det amerikanska justitiedepartementet, de har nog inte höftat så mycket eller. Det måste vara så att de har tagit de här 3 åren därför att inom ramen för de här 3 åren finns det en verksamhetsplan för vad som måste göras för att stävja den här typen av verksamhet som har för sig gått i en rad olika sammanhang. Allt ifrån när det då gäller att fuska i det amerikanska presidentvalet till då att hålla på med sketen penningtvätt på kanalöar under den brittiska kronans beskydd, eller juridiska beskydd ska vi väl säga då. Alltså det är inte så att det bara sitter idioter i alla förvaltningar på alla platser på hela jorden. I ett land kan man säga så där är förekomsten av slika individer i alla fall, det är inte obetydlig i alla fall. Så är det ju naturligtvis. Alltså är det kärnan så är det kärnan liksom. Och det är ju inte någon tillfällighet att nu Huawei sitter här och grälar med Post- och telestyrelsen just. Det är det ju inte. Och de frågorna som så att säga man reser här i den här förvaltningsdomstolen nu, det är ju sådana frågor som berör hela jävla planeten. Ja, eller 184 länder i alla fall. I en eller annan omfattning. Är det verkligen säkert att alla de länderna är totalt ointresserade av alla de frågorna? Är det verkligen så? Är det säkert? Nej, det är inte så. De är inte ointresserade av det. Och det här är en oerhört så att säga, beskrivande artikel från Dagens Industri, och man behöver bara byta ett namn här. När de skriver Huawei kan man skriva Ericsson också sådär, så att, och lägga till något förtydligande att ja, det Huawei är dåliga, men det är naturligtvis inte Ericsson, för det vet vi att ja, den sarkasmen går hem hos oss helt enkelt. Ja, det är ett jävla schackrande i olika sammanhang, och Mark Zuckerberg, han har sålt aktier för över 1 miljard i år. Det är, vi skriver april fortfarande, det är en hel del. Och vi ska väl inte utesluta att Mark Zuckerberg förstår att Facebook är väldigt, väldigt, väldigt stort. Och det är väldigt, väldigt opraktiskt att bygga om och göra nya plattformar och såna här grejer. Det handlar ju om det är så att man inte har för avsikt att främst gynna enskilda intressen med en sån verksamhet. Ja, då är det kanske enklare att så att säga ta över en verksamhet som redan är befintlig och så att säga stöpa om den i så motto. Det är ju inget behov för den amerikanska staten att den där ska gå med någon speciell vinst eller inte, och kostnadsmässigt, driftsmässigt så är ju den typen av så att säga pengar är ju kanske inte riktigt det som är det stora problemet just nu, om vi säger som så. Det är helt säkert faktiskt så. Men det lär vi bli varse. Och att plattformarna i en eller annan omfattning kommer hamna under samhällens kontroll, det är också helt säkert. Det är ju trots allt så, det är kommunikationen mellan individer. Och för första gången i världshistorien så har vi en möjlighet att så att säga nå ut på bredden som individer, om vi har något vettigt att säga, vill säga. Och ja, det är många som försöker nå ut av andra skäl. Och Facebook har ju censurerat på ett rätt speciellt sätt genom åren, det måste man ju säga. Och det här kommer naturligtvis att belysas, och det här kommer att kräva att människor hålls ansvariga och så vidare. Det här med utgivaransvaret, det är en grej till exempel som gäller i USA. Är det så att man ägnar sig åt censur, då får man ju finna sig, då får man ju ett utgivaransvar också då. Då får man göra det också. Så där. Men ska man bara vara plattform så får man finna sig och ge fan i att censurera. Och då får ju vederbörande som har så att säga
förmedlat den där informationen får ju den stå för vad den gör då, då. Och då kan man ju säga någonstans så här att det är, sen är det ju en polisiär uppgift att hålla reda på de brott som går, och det måste ju allmänheten också göra då. Man är skyldig att anmäla om man blir hotad och såna här grejer till exempel, om man nu vill ha någon rättslig påföljd för det, i alla fall, och så vidare. Och då är ju kanske inte det här med anonyma identiteter så där jävla lyckat då. Och det kan man ju säga så här, det kommer ju naturligtvis de här kvantumdatorerna kunna städa bort på nolltid. De städar för övrigt bra mycket bättre nu än vad de har gjort någonsin tidigare, och det kan man se på till exempel så här ansökningslista då, när man har ja, något tusental så där som söker vänskap då, så där. Sen så då ser man hur den liksom klipper bort alltså. Och alltså man kan ju titta igenom det där, så ser man ju, alltså trollprofiler syns ganska snabbt, så där man vet ungefär vad det är för någonting. Och ja, de har oftast inga vänner och sånt där. Så där. Men det där rensar Facebook bort numera av sig själv. Det kan man ju ta som en grej då, så där. Och, ja, lite olika. Det finns lite olika grejer så här. Hur som helst, det här med Afghanistan är ju naturligtvis en varm potatis som ingen vill hålla i, och det är ju lite sådär speciellt. För, ja, det är ju mycket narkotika och narkotikatrafficking som går därifrån. Och ja, i den delen så är ju Tyskland på plats naturligtvis. Många undrar ju vad fan gör de där liksom. Ja. Men nu har de i alla fall bestämt sig att nu ska de snabba på den här tillbakadragningen. Det här är 1100 soldater som är stationerade i Afghanistan för tillfället. Och det är den största utländska kraften förutom USA, och det är alltså i princip en svensk armébataljon av det gamla snittet 77 då. Det är 77-organisationen alltså. Och det är ju lite lustigt eller märkligt kan man tycka, och det är ju ingenting som så att säga luktar hurra för NATO. Det är det ju inte. Och vi får se var det här landar i för någonting, men jag skulle säga att det, risken för att, eller chansen att det blir någonting annat än en kraftigt minskad militär verksamhet i världen och en oerhörd nedskärning vad det gäller det, ja, så att säga, underrättelsetjänstkollektivet ska vi säga. Den militära delen ska väl möjligen finnas kvar i någon mening, eller någon mening, men det är ju som sagt, det är en princip bakom den militära verksamheten, det är ju att den ska vara opolitisk. Den ska ju så att säga ha sin lojalitet till, den ska skydda befolkningen, den ska skydda konstitutionen. Och då kan man väl kanske fundera lite på den svenska konstitutionen redan där, att ja, nej, men vi säger väl att vi kanske får titta på den lite grann. Mm. Det är liksom ingen höjdare. Alltså de här gamla penningmonarkierna, de är vad de är helt enkelt ur ett juridiskt perspektiv. Men det är, så det finns en tanke med, och det fanns en tanke redan från början med att man skulle ha det på det här viset. Och de här republikerna med sina kapade revolutioner. Det fanns en längre tanke bakom de här grejerna. Hela tiden. Och det måste man komma ihåg som så mycket annat. Och Ryssland har ju fått klä skott för, ja, vad ska vi säga, svensk dumhet hur länge som helst, och har tålmodigt tigit still skulle man kunna säga. Men man visar ändå i med Vladimir Putins tal att man är ju inte, så att säga, har ju inget emot den svenska befolkningen, utom möjligtvis att den utgör en fara för sig själv och för andra. Men med det sagt då, att man är mer än tacksam om den svenska befolkningen faktiskt har tag i det här med att resa sig upp och slänga av sig den här typen av diktatoriska fasoner som vi har levt under hela våra liv, och våra far- och morföräldrar också. Det är bara så. Det är någonting som är viktigt i vårt närområde. Den här cirkusen som har pågått alldeles för länge, den måste få ett slut. Och det är inte så att de, så att säga, planeringsstrategerna på, i andra länder har missat att, så att säga, det svenska företagsklimatet, eller det klimat som bär upp den svenska ekonomin, är tillika lika jävla ruttet, och det i sin tur är möjligt genom att det svenska rättssystemet ser ut som det gör. Och sen har den här skiten spritt sig ut över jordklotet, hej vad det gick. Och det är väl inte så bra kanske.
Greta Thunberg har varit i kongressen och det vart ju ett riktigt västgöta klimax. Det var jättelarvigt och man kan väl säga så här, det var väl en besvikelse ur det perspektivet att man hade, ja, vi hade väl önskat då kanske att det hade varit lite mer, så att säga, påtagligt handfast det här. Alltså inte bara återigen belysa att hon är helt ute och cyklar och det här. För det tror jag nästan alla har märkt nu, va? Och det är ju lite tråkigt då när, så att säga, internet internationellt reagerar och liksom, och, ja, men det går inte alltså här. Det går för långsamt nu. Och det är inte det att det går långsamt här i, så att säga, spetsen, det gör det ju inte. Vi är ju längre fram än alla andra så det är inte det. Men det, längst bak är ju, så att säga, det bromsas ordentligt där. Alltså. Den riktigt trötta delen av befolkningen är ju väldigt, väldigt, väldigt trött alltså. Och det är ju inte så roligt faktiskt. Och Greta Thunberg skulle då prata om fossila bränslen. Och nu kan vi väl säga så här, det var väl inte så mycket kemi inblandat i det där överhuvudtaget. Och det är ju mest en massa lallande tyckande då, och dessutom då under fanen av att hon är så ung och inte begriper så mycket då. Det är ju lite sådär. Ja, men å andra sidan kan man väl säga så här att i bakvattnet på det så kommer ju ändå tanken då att, ja, men är inte det konstigt alltså, den här jävla ungen liksom, eller tjejen då i 18-årsåldern då, att hon fortfarande får så mycket ut. Hon har ingenting nytt att säga, hon har ingenting annorlunda att säga, hon har ingenting att säga alls, noga räknat och så vidare. Men ändå ges hon plats där då i kongressen. Då kanske man kan tänka sig så här, vad är det för krafter då som gör att hon ändå kommer dit då? För börja lite där, vi hade ju tänkt då kanske man, det hade ju räckt att ställa frågan till Greta då att, men vem finansierar miljörörelsen alltså? Så. Mm. Men alltså det var lite för långt ändå alltså. Utan det måste till en tanke, men nu säger hon ju samma sak som hon alltid har sagt, måste folk. Det är väl det man försöker åstadkomma då. Alltså, de säger samma sak igen och igen och igen och igen, inget nytt liksom. Och den reaktionen kom ju mycket riktigt, det var ju så. Folk är inte mogna, det blir väldigt litet steg där tyckte vi. Vi tyckte de skulle ha blivit ett större steg, men det å andra sidan har vi tyckt så många gånger så det är inte ett dugg märkvärdigt att konstatera att jaha, nu överskattar vi befolkningen igen. Eller i vart fall så har kommunikationsstrategerna i de här sammanhangen bestämt sig för att vi får ta det i väldigt, väldigt små steg och delar för att det här ska kunna landa. Och det var väl det som hände då i det här senatsförhöret. Eller kongressförhöret, rättare sagt. Och det var väl en tråkig historia, helt enkelt. Och som sagt, Nancy Pelosi sa som hon sa. Och Candace Owens, hon säger som hon säger nu. Och vi kan väl säga så här då att när det gäller den här Floyd-historien så är det ju rätt så beklagligt att det går att använda medierna för att döma människor rättsligt. Men som sagt, som vi sa förra gången, det är ju upp till den här domstolen, då vad är det värt och så vidare. Och då i och med överklagandet då så måste man ju så att säga förbereda, eller kratta manegen då, eller vad man ska säga, för att det inte ska bli upplopps eller ställa sådana upplopp och det ska inte bli en massa hot och åtgärder mot jury och så vidare i de här grejerna. Och ja, men det är ju i alla fall klarlagt att medierna kan användas och därför också med all säkerhet har använts tidigare för att skapa opinionsmässiga effekter som påverkar domar i olika sammanhang. Och inte nog med att, så att säga, de jurister som sitter i de delar av rättssystemet som ska hålla det upprätt, inte nog med att de är, så att säga, människor och därmed mutbara, det är uppenbarligen så att man genom att påverka den allmänna opinionen. För de här i USA är det ju som så att då är det ju ofta så att det här är ju någon form av demokratisk anordning med rättssystemet i så motto. Så den som styr opinionen styr faktiskt mer än vad många tror och till slut så mycket som man aldrig kunde tro. I Danmark så har de en tv-serie, jag höll på att säga, som heter Borgen, men nästan i alla fall.
Socialdemokraterna är mållösa. Vänster stöttar förslag om riksrätt mot Mette Fredriksson. Nu är ju så att säga den partipolitiska tillhörigheten kanske underordnad. Men när så att säga förslag på såna här extremåtgärder börjar få fäste, då är ju det ett tecken på stora opinionsbildningsmässiga svallningar. Det rör sig som fan alltså. Och ja, dramatiska tider kräver dramatiska åtgärder, helt enkelt. Och det var ju inte förra veckan man såg ordet riksrätt i dansk politik. Det är ju helt säkert. Mm. Och det är inte varje vecka heller. Nej. Och ja, vi får väl se vad det är med Skandinavien egentligen i de här delarna. Det kommer ju att visa sig det också. Men vi befinner oss på en väldigt speciell plats på jorden. Här i Sverige igen då, när vi ändå är i Skandinavien, strider om det gröna stålet. Tidsplanerna pressas trots flera frågetecken. Det är alltså bråttom på något vis. Och ja, det vore ju förärligt om miljörörelsen hann dö innan de hade fått igång det där då. Den gröna stålproduktionen. Och miljörörelsen kommer ju att gå sin sotdöd till mötes, helt klart. Och det kommer att bli krav på de här stora bolagen som håller på att de faktiskt ska tänka på sin miljö i större utsträckning. Det är ju normalt sett nu att vi istället pratar mycket om klimatet och som i huvudsak styrs från solen och som vi har en lite mer begränsad möjlighet att påverka. Det är så. Men vår miljö och närmiljö kan vi i alla fall påverka mer, och de som håller på mest ska kanske inte flagga för att de är bäst när de i själva verket är sämst. Och hur mycket måste vi producera och varför? Vad är syftet bakom ett lands produktion? Det kanske man ska tänka på. Ja, är det att några enskilda individer ska bli så rika som möjligt och därför måste sprida sig ut över världen? Mm. Då är det ju så. Men det blir säkert inte så där jättelyckat med tiden faktiskt. Ja, det är många som vill säga mycket saker och Maria Sakharova, den ryska taleskvinnan, hon säger så här: håll dig lugn och var ryss. Ja, så är det ju naturligtvis. De har varit artiga hur länge som helst och inte tappat besinningen och inte gjort en massa dumheter eller så, och med avseende på hur Sverige har betett sig genom historien i det här, så är det ju närmast ett under att det inte har blivit mera väsen än vad det har blivit. Och ja, håll dig lugn och var ryss. Vem är det egentligen hon pratar med när hon säger så? Det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Det är som sagt inte så att Ryssland är omedvetna om det ekonomiska klimatet i Sverige, vilka som styr varifrån, med vilka positioner och så vidare. Det har de glasklart för sig. Och de vet vad det innebär för deras eget vidkommande och framförallt vad det har inneburit hittills under modern tid. Och de vet var Villa Kassman ligger, de vet vem Lenin var, de vet vad ryska revolutionen var och så vidare i det här. De vet vad Ericsson är för någonting, både före och efter den ryska revolutionen. Det är helt säkert på det viset. Det är dags att tänka till lite när det gäller det här med Xinjiang. Och när då, ja, de svenska journalister svårt att med egna ögon se vad som händer i Xinjiang. Mm, där kan man ju tänka sig att det är svårt att se. Och då var det ju då han hade gjort en resa där och så fick jag då inte se allting, säger han, ja. Men då kan man väl säga så här, vilket opinionsbildningssyfte eller opinionsbildande syfte ligger bakom den här rapporteringen? För det första, vad kan det vara? SVT.se. Ja, det är, och det blir ju liksom inte
ja, vad ska man säga, överförstärkningen är ju patetisk, man kan man ju säga då, när den här journalisten säger så här att jag strävar efter att ge en nyanserad bild, och man bara, men jassa, jaha, ja, ja, alla andra säger att de gör tvärtom, ja, att förstå Kinas argument, vara djävulens advokat, vara mån om att lyfta de fantastiska människorna istället för ledarskikten. Och jag är säker på att jag hade kunnat få en mer positiv bild av Xinjiang om jag bara träffat en riktig människa. Nu åkte jag istället därifrån fullständigt övertygad om att det pågår något man vill dölja. Jaha. Men det gäller nu alltså att förstå vad det är egentligen man läser och varför använder en människa vissa ord, vissa uttryck, vissa eftertryck. Varför lägger man vikten vid en viss formulering? Vad beror det här på? Vad vill man åstadkomma för opinionsbildningsmässiga effekter? Det måste man fundera på med varenda text man läser. Vad tänker den här människan möjligen på? Och varför skriver den så där? Det måste man tänka på. Sen kan man ju börja titta lite grann på, ja, innehållet. Sådär. Men man måste ju fortfarande ha klart för att det finns en syfte bakom en text eller ett rasslande. Sådär. Ja, inte som jag som har som huvudsyfte att tröka ut eller tråka ut i vart fall. Men det går ju sådär, ni biter i, och det är jag så jävla tacksam för ändå. Ja, Göteborg kan förbjuda parkbesök. Det är ju någonting som är kommunikationsbegränsningsentusiasm på högsta nivå eller till sin yttersta potens. Eller yppersta potens kanske. Det är fantastiskt bra helt enkelt. Och 18 olika platser kan bli förbjudna att besöka om kommunstyrelsen anser att smittan sprids där. Jaha, men ja, den svenska befolkningen ska väckas. Det vet jättemånga kommunikationsstrateger nu, och ja, helst ska ju ske utan att någon lyfter bort taket på kommunhuset eller saltsyra på hela innehållet. Det är nog bra, men det måste ju trots allt, ja, göras väldigt tydligt då, är uppenbarligen, annars hade det inte sett ut så här. Och det blir ju ännu bättre då lite senare. Eller när man säger så här då. Ja, alla har ju haft en sån där man tyckte var bra när man var ung då. Så där, och ja, till exempel låtar så här. Och, ja, Where Are All The Flowers Gone till exempel. Så. Men bästa versionen var nästan Joan Baez där då. Men ja, jag vet inte fan. Nu i alla fall så har hon släppt lite målningar här på Greta. Och ja, man kan väl säga så här. Det är ju inte så bra och inte så roligt. Och det var ju tråkig historia. Så jag, men jag tycker att Arnold Schwarzenegger var bra när jag var 14 kanske eller sådär. Men ja, det fick man revidera i alla fall ganska tidigt, eller var så tidigare än det här i alla fall. Hur som helst, så Joan Baez där, hon, ja, hon är ju liksom alltid, hon var ju ändå en sån här riktig protestsångare på det viset, alltså Vietnamrörelsen, och hon håller på en evighet alltså. Ja, och ja, för hennes fråga, man kan väl säga så här då, att det skulle ju kunna vara så att hon är lite grann av det där som budbäraren, som de faktiskt som lyssnar på henne då, ja, tycker det kan de ta till sig, eller tycker då att fan, det där var väl ändå lite, och Greta där, hon är ju helt misslyckad på de här kongressförhören, totalt liksom, hon skulle sitta och sälja tavle på den här också, och det har ju alltid varit bra och rätt på bollen, men det nu jävlar alltså, ja, så mm. Så det vet vi inte, det kan vi lämna öppet helt enkelt. Och det är ju en tråkig historia i alla fall, sådär. Men ja, mycket speciellt får vi säga. Och ja, många måste ha vara på den sida som är emot den djupa staten också. Och därmed är det inte sagt vad Greta håller hus någonstans nu. Det där är jättekonstigt alltså. Det är det ju faktiskt. Och som sagt, om det ska kunna bli bättre så måste väl tillräckligt många eller mycket av det dåliga ha hanterats. Alltså, annars går det ju inte, då blir det ju inget bättre. Det är ju bara så. Och det är ju någonting som inte fan folk verkar ha jätteintresse av att tänka på. Det är konstigt, en intressant dom. 3 fick 1500 spänn i böter för
besök vid Blanktjärn, det är ju konstigt. En intressant dom ur flera perspektiv, och där ska man väl inte kanske glömma bort då att ja, det här med mineral- och metallutvinning kan vara en del i det här någonstans. En annan del kan ju vara att man tar sikte på det svenska rättssystemet, eftersom det är ett sånt här renskötselområde det här också. Och då genast är vi ju inne på det där med minoritetslagstiftningen, att det, man ska särbehandla människor för att de tillhör en viss given minoritet. Andra människor har inte samma rättigheter som de här som tillhör den här minoriteten då, eller en av de här fem minoritetsgrupperna i Sverige. Och det kan man ju tycka är lite orättvist. Jag kan ju inte liksom säga när någon skriker då, ja, jävla same till mig, då kan inte jag säga då liksom, du är antisemit. Mm. Och så blir det någon straffrättslig påföljd på det. Det går ju inte. Och det kan man ju tycka, det är ju konstigt. Varför får inte jag vara same då? Om jag tycker jag är same då, hur bevisar man det att man är same liksom, eller samisk? Hur går det till liksom? Alltså det här är ju, men föreställ dig hur dumt det här egentligen är då, när det faktiskt finns lagar för det här. Det är inte liksom för lika behandling, det är inte. Har aldrig varit någonsin. Alltså det är inte, de är inte så hjärndöda de som skriver lagar. Det här med lagstiftarens mening har väl kanske blivit lite ihåligt i och med tillkomsten av en rad lagar på senare tid, eller de senaste årtiondena eller sådär kanske. Mm. Och det här har ju naturligtvis i grund, men i grund och botten då, så alla kan inte ha varit så fullkomligt hjärndöda. Det är bara så. Och det måste ha varit folk som har undrat åtminstone. Jaha, ja. Det är så att ja, Ryssland tycker att man ska nå en internationell överenskommelse i nätet då, eller över nätet, för att utbyta garantier för icke-inblandning i varandras interna angelägenheter och nå en global överenskommelse om att nationernas politiska engagemang ska avstå från att attackera varandra med användning av IT. Jaha, det kan man ju säga är speciellt, får man tycka. Men det är ju naturligtvis beroende på hur mycket har man, alltså ett IT-företag som håller på med global verksamhet och spionverksamhet, alltså de kan inte vara så förtjusta i den typen av förslag. Det är i alla fall helt säkert. Helt säkert. Så. Ja. Om det är så att Huawei är positivt inställt till den här typen av förslag, då säger det någonting. Vi kan i alla fall vara helt övertygade om att om det är någonting annat än läpparnas bekännelse och det kommer från Ericsson, då får vi nog fan höja på ögonbrynen ordentligt många gånger. Det verkar inte ligga i farans riktning att de skulle tycka det där var en bra idé. Helt enkelt inte. Inte minst med avseende på Five Eyes och så vidare och så vidare och så vidare. Vi var på Myanmar tidigare och Myanmar har stängt ner all kommunikation på nätet och ja, och informera publiken om högmålsbrott eller stor brottslighet via det här nödsändningssystemet. Och ja, all internetverksamhet och mobiltelefonverksamhet har blivit avstängt temporärt till att man har gjort det här valet då som militären har sagt att man ska ha. Och det är ju inte utan att det låter lite bekant vad som skulle kunna gälla för ja, någon annan plats eller något annat val eller sådär som ligger nu i tiden ungefär när det kommer att granskas då. Det skulle man ju kunna tänka sig att det skulle kunna ha bäring på det då, som vi har sagt tidigare då. Det är ju samma ja, inblandade intressen i samma person dessutom sådär, och det samma kontroll över telekom, infrastruktur och kraftförsörjning och så vidare har varit i alla fall. Det är nog förändrat i Myanmar vid det här laget,
vill jag påstå. Och dessutom är ju Myanmar försedd med en Nobelpris-ikoniserad statschef då. Och ja, vad kan bli bättre liksom? Ja, Joe Biden är ju Delawarean candidate, så det är rätt hyfsat också, men ja, ett Nobelpris smäller ändå fint alltså, i de här sammanhangen. Ja, vi får väl se hur det blir med den saken, och tiderna är ju liksom lite speciella nu. När det här händer, vad som händer parallellt, alltså respektive perspektiv i sekvenserna. Det är ju lite udda helt enkelt. Så här stort har ingenting varit i människans moderna historia i alla fall. För att göra det här lite mer tydligt då så kan man ju tänka sig då att ett svenskt vaccinationsbevis ska vara plats på den 1 juni då i Sverige. Och det strider ju mot allt vad som kan betraktas som juridiskt rimligt eller... Ja, vad ska man säga? Det där är ju liksom diskriminerande bortom, jag vet inte vad. Där kan ju minoritetslagstiftningen, alltså, men hallå? Ja, och man kan väl säga så här att man menar väl då att den 1 juni ska den svenska befolkningen vara tillräckligt medvetet vaken, helt enkelt. Det kan man ju... tolkar det som också. Nu ska det väckas jävla kosta vad det kostar vill alltså. Och det är ju en intressant tanke kan man tycka faktiskt. Och det här sker ju då i parallellt med en rad andra grejer då. Och inte minst då det här som sker i Arizona då. Och det är ju lite sådär speciellt. Och nu när man gör... så att man går igenom de här poströsterna och räknar dem. Och då är det ju också så att det här är ju allt ifrån papperskvalitet och säkerhetsmärkning av pappret till att kontrollera röstlängdernas förhållande till de röstande. Och så att säga var om vederbörande är bokförd där till exempel och så vidare. Och så vidare. Det är ju, och det tar ju, ska ju ta då ungefär 40 dygn räknar man med. Och i en mening kan man säga så här också att nu är det ju så att säga fritt fram för den amerikanska militären att kliva i det här på det. Så att säga, nu kan man ju bedöma då att det man ska skydda befolkningen och man ska skydda konstitutionen. Och då kan man ju tänka sig då att nej, men då blir det faktiskt allvarligt då, för nu kan det bli oroligt. Och det ser man ju tydligt på de här... alltså upploppen och det som sker nu, det finns bra grogrund för det ändå med BLM och Antifa och de här som är rätt taggade just nu, för de har ingen lust med det här. Och ja, det är, nu är det Rubicon alltså, nu är det punkten för ingen återvändo som är passerad. Och lite speciellt läge helt enkelt som börjar nu idag när man börjar räkna här, och då för säkerhets skull så finns det direktsändning för det här då på nätet. Och det är ju lite som det är. För att göra det här lite ännu dummare här hemma då, så i, vad ska jag säga, guldgrävarspänstiga Stockholmsbyråkratin, så kan man ju tycka att den gamla finansmarknadsministern Norman, han borde ju begripa att man kan ju inte köpa aktier i egna bolaget en dag innan en kursuppgång. Det verkar ju helt otroligt. Och han, mycket riktigt, så skyller han på det. Det är så dumt så jag skulle inte göra så. Nej, det är väl så. Men är det rimligt, är det lämpligt? Det får en var bedöma själv, helt enkelt. Det är som det är. Ja, och naturligtvis Saabs vd, han tycker att det här med att sälja Gripen till Finland, det är fantastiskt. Och det är, tycker vi är bortom löjeväckande för att väcka befolkningen. För då säger den här fine, eminente figuren så här. Alltså, vi står för säkerhet och trygghet för människor och samhällen. Och det måste man ju tro på. Det är faktiskt riksdagen i vårt land som har bestämt att vi ska ha ett försvar och en säkerhetspolitik i den riktningen. Då har vi en väldigt viktig roll att fylla i vårt land och i andra länder där vi får möjligheten att bidra. Det är en stark hållbarhetsparameter, säger Mikael Johansson. Ja, och så säger han, jag tycker ett väldigt starkt erbjudande vi ska lämna in nu i slutet på april. Så det är en väldigt intensiv fas det här. Ja, det är ju som det är, och muta och kör säger vi helt enkelt. Historisk möjlighet säger Peter Hultqvist, och det kanske man ska tänka på att han säger, och det gäller ju då Gripen och det gäller Global Eye.
det som används i Jemen. Ja. Och Förenade Arabemiraterna använder det då. Jaha, men det är väl fint. Är det inte? Det är svenskt i alla fall. Säljer inte virus så säljer ju någon annan. Så är det ju. Vi måste ju tänka på jobben. Jaha, och här måste man ju få folk att vakna då, och då så många gånger tidigare så underskattade vi grovt behovet av övertydlighet, så när vi tyckte att det inte möjligtvis kunde bli dummare nu då så här, ja då kommer alla kommer att förstå, tänkte vi så här. Men nej, det är inte så alltså, det går visst att vara lite dummare än så. Insiktströggheten är enorm i det här landet, och Anders Tegnell får naturligtvis utgöra varumärket för det här då. Gonorré och klamydia, mördarbakterier, hepatit B och C och RS-virus och vanlig influensa. Under förra året minskade förekomsten av ett stort antal smittbärande sjukdomar i Sverige. Nedgången sätts i samband med förändrade vanor i samband med pandemin. Ja, som sagt, den svenska befolkningen ska väckas, kosta vad det kostar vill. Det är bara så. Och helst vill ju inte, ja, de så att säga tidigare styrande, snart tidigare styrande, vill helst inte löpa gatlopp då. Och i ett hällregn av gatsten, det tror jag inte, utan det får bli den här vägen helt enkelt. De får göra så gott de kan. Och ja, vi får väl se helt enkelt. Och det som är lite speciellt i några sammanhang i det här, eller ett specifikt sammanhang, det är ju det att hur fan är det då egentligen med underlivsporslinet alltså? Är han insvuren eller är han inte insvuren? Vi har ju sagt att han kommer fan aldrig bli insvuren. Inte en chans. Ja, det kommer han aldrig bli. Eller han har aldrig blivit det heller. Valet är så att säga grundat på fusk. Eller valresultatet. Det uppgivna valresultatet är grundat på fusk. Och det var glasklart från början. Precis som vi sa. De har använt alla metoder de kan. Rakt av. Det kunde vi säga på en gång. Ja. Och en sekund senare kunde vi säga, och det här är riggat, alltihopa. Det är för att man ska kunna sätta åt dem. Det är nians största jävla brottsprovokation, helt enkelt. Och det här är enda möjligheten att få fast det. Man har vetat om att det här ska ske. Man har agerat utifrån det. Man har gått på den här exekutivorden gällande valinterferenser. Man har vetat om det här uppenbarligen. Det är ingen slump att man nyper Ericsson exakt där man gör det, och att man behöver just 3 år på sig. Det innebär att man har en slagplan i det här. Det finns en strategi alltså bakom det här. Det kan bara vara så. Joe Biden blev aldrig insvuren. Alla fattar inte naturligtvis, men det var ren optik och ingenting annat. Och därför har militären inte heller gjort någonting annat än dragit sig hemåt. Det är bara så. Och ja, många är ju naturligtvis besvikna över att det är så, att han inte är insvuren på riktigt. Det tyckte de är tråkigt att höra kanske, inte vet jag. Men ja, underlivsporslinet har fuskat till sig valsegern eller inte. Det är så. Det handlar om folkbildning, det handlar om optiken. Det handlar om att folk ska förstå det här, vad det är för någonting. Och vad det är vi säger för någonting i trådar och på sidor och i videos och så vidare. Det är bara så. Det är jättetråkigt, tycker den här Charles Hortell. Med amerikansk skuldsättning. Charles Hortell, han är väldigt duktig analytiker på när det gäller att nypa åt Hillary Clinton. I alla fall när det gäller Clinton Foundation. Då är han jättebra faktiskt, tycker jag. Men det verkar som att han inte är riktigt lika vass när det kommer till monetärmekaniken. Och det är väl inget som är särskilt unikt för honom sådär. Alltså. Men man kan ju tycka någonstans att det, hur jävla tafflig får man vara? Va? Det här med skuldmättnad är inte allas grej. Alltså, det är som Åsa Nisse brukar säga, att på Riksbanksdirektionen lider vi av en för låg förmåga till abstrakt tänkande. Och det kan man väl säga är ganska symptomatiskt för fler människor än just Riksbanks. Ja, direktionen, som man skulle kunna tänka sig faktiskt besatt just den förmågan för att kunna upprätthålla skenet av det här. Men om de inte ens förstår det egentligen, då är det ju tråkig historia. Eller kanske hjälpligt förstår du hur det där är.
Och man kan väl säga så här att Nisse sitter kvar beror nog på att han har vad man kan kalla för en mer utpräglad förmåga till abstrakt tänkande i de här dimensionerna. Det kan man säga. Det här blir oerhört komplicerat, det här med skuldmättnad och rörelsen mellan den finansiella och reala delen av ekonomin. Efter skuldmättnad och så vidare. Det här är, och det är många som inte ens verkar förstå så här. Det är otroligt svårt det här med inflation då, som man säger. Det kommer hyperinflation på det viset alltså. Fast pengarna egentligen försvinner ur realekonomin och in i den finansiella. Att det är finansiell tillgångsprisinflation eller till och med finansiell hypertillgångsinflation eller tillgångshyperinflation. Det är ju en sak alltså. Men det är inte samma sak som att det är i hela ekonomin alltså. Det är inte så att det är bara hur mycket pengar som helst som rör sig runt i realekonomin. Det är en krympande mängd. Den reala ekonomin, den stagnerar på grund av att de här pengarna försvinner ur den reala ekonomin och in i den finansiella. Så, nu krånglar jag till det lite för många i alla fall. Men alltid är det någon som, ny som fattar på man håller på sådär. Så ja, det var lite roligt. Vi som gillar olika militära apparater tycker det är alltid lite barnsligt. Eller det är inget barnsligt, det är skitroligt. Ja, men i alla fall, när den här Osprey-kärran då, som det är sån här flygfarkost som kan röra på propellern då, så ställer den vertikalt och horisontellt. Och det är ju lite udda sådär, när den där blåser bort en hel helikopterlandningsplatta på sjukhus. Och det där är lite festligt. Och vad vill man ha sagt med det där liksom från Sputniks sida? Vad är liksom det opinionsbildningsmässiga signalvärdet i det där? Vad är det för någonting? Vad vill man ha sagt? Vi vet ju att de där har funnits här i Sverige under de senaste månaderna och håller på med övningar, det vet vi i och för sig. Kan det ha någonting med saken att göra? Det skulle det kunna ha. Kan stängningen av Bromma flygplats ha någonting att göra? Där man har flaggat för nu. Kan det vara en temporär grej till exempel? I det här. Den kommer ju just nu. Där har de visserligen inga sådana här lätta helikopterplattor utlagda på gräsmattorna som de hade där i England. Nej, där har de ju asfaltbanor. Det kanske behöver sådana asfaltbanor också då. Så. Det skulle ju kunna vara så. Faktiskt. Man kan dra lite olika varianter på det där. Och Boris Johnson har kommit på att, det har han inte alls gjort, han vet länge naturligtvis, att om man enar Nordirland med den andra delen där då så då kan man ju, för Irlandskonflikten måste man ju så att säga konstatera, den är ju lite vad den är också och det där får man tänka efter lite grann på. Så. Och det är ju naturligtvis, alla kommer ju inte bli lika förtjusta när ett enat Irland börjar tycka till istället då. Och Nordirland har ju då ett helt annat förhållande till EU än vad England har i det här läget. Och frågan är nu alltså, har Johnson gjort det här med flit verkligen? Jaha. Det verkar ju lite tokigt kanske. Var det ett bra sätt att smyga in en delning av Irland då? Irlands självständighet som alla missade? Kan det vara så att han har varit så listig verkligen? Det kan det kanske ha varit. Vi vet inte. Men i Jerusalem en annan sån här samma liga naturligtvis bakom. Och ytterligheterna ryker ihop här nu då. Och högerjudar och araber, de kommer ju inte överens. Så vänsterjudar, jag vet inte hur det är med vänsterjudar och mittenjudar också. Ja, finns det högeraraber och vänsteraraber? Ja, och så vidare. Sådär. Kommer de högra Arabien eller vänstra Arabien? Om man vänder på sig, hur blir det då? Ja, man kan hålla på sådär. Hur som helst, det är så att den nuvarande formen på Israel kommer att upphöra
Så frågan är hur knölig vägen dit ska bli. Och det bästa är som sagt en enpartilösning med lika rättigheter för alla människor som individer. Och sen får det här andra kulissmakeriet, det får flytta lite på sig helt enkelt i tankesfären hos människor. Det får inte få så mycket plats helt enkelt. Det är ju ganska bra grej att tänka på. Ja, och sen har vi det här med konstnären i Kina igen då. Skärpt straff för advokatmord, höll jag på att säga. Men det var i alla fall ett försök till att få den här advokaten mördad då. Och så jag vet inte om, ja, egentligen så man kan säga så här att i tider som här då kan vi vara säkra på att det handlar både om opinionsbildning och det svenska rättssystemet, det är helt säkert. Och det råkar ju vara så att den här figuren som blev utsatt för det här mordförsöket, han är ju nämligen försvarsadvokat åt den här kinesiska konstnären som den svenska ambassadören satt och förhandlade om med de här två kinesiska affärsmännen. Det är ju en sån där grej som man som måste se i det lite vidare perspektivet. Hur ser det här ut egentligen? Och i det här läget kan man ju inte exakt säga att det svenska rättssystemet är helt utan klander i en rad olika sammanhang. Och att det har omvärlden upptäckt, precis som Robert O'Brien sa när man, det handlar om det svenska rättssystemet. Det är ett jävla kalanka-system och den fänad och underlåtenhet som så att säga de individer som befinner sig inom rättsvårdande apparaterna uppvisar i och med att de inte adresserar det här. Men det är ju ett skämt för fan. Men det är ju liksom ingen som vill ställa sig upp och säga nej, men det går inte att ha så här med underrättstjänsterna och Investors roll och inflytande i de här olika frågorna. Det går ju inte. Allting blir ju helt tokigt. Jag menar, hur många jurister hör ni som håller på och pratar om den där typen av frågor? Ingen. Ja, men vad fint då. Och de ska då vara någon form av moraliska föredömen. Ja, men lycka till då kan man säga. Vi har fått de mest egennyttiga lössen på plats för att försvara allmännas bästa. Ja, men det är ju svenskt alltså. Och de har naturligtvis stiftat lagar under lång tid genom sina politiska kanaler. Och de politiska kanalerna är satta för att tycka likadant. Och där har vi Stockholmsbyråkratin i ett jävla nötskal. Ja, kära vänner, det är ju som man säger, just nu har SCB problem med löneutbetalningar till sina kunder. Och det var ju lite roligt, kan man tycka, så här på fredagen. Och vi får väl avsluta lite med underlivsporslinet. Och det är ju alltid trevligt med sånt här som alla skulle ju tycker det blir så bra, och Kajal Marcus har ju varit lite stillsam på senare tid. Det kan inte vara så jävla roligt det där alltså. Han kan ju knappt visa sig ute, det är ju sol och grejer och så, och hans mascara blir ju lite kladdig då, det börjar rinna säkert. Så det är därför antagligen vi inte ser honom. Ja. Men i alla fall, Joe Bidens regering har släppt en plan på global högskatteregim kallad Made in America Tax Plan Report. Den innebär att alla världens länder ska åläggas att tillämpa en lägsta skatt på 21% eller utsättas för amerikanska sanktioner. Svenskt näringsliv jublar inte exakt åt det här. Inriktningen är helt klart inte bra för en liten och öppen ekonomi som så som Sverige, där multinationella storföretag står för exporten av nästan 95% av vad som produceras, skriver organisationen i en analys. Ja, kära vänner, jag vet inte, men det är i alla fall, det tycks inte ha blivit som Kajal Marcus vill. Han har ju trots allt gått på Marcus Wallenbergs ledarskapsskola. Och så vitt det går att bedöma så har nu underlivsporslinet kommit med en idé som inte exakt gynnar familjen Wallenberg och Investor. Och i alla fall inte om man ska tro, ja, svensk näringsliv. Och jag vet faktiskt inte, är Stefan Fölser fortfarande där? Och så får ni googla lite på honom och kolla släktskapen, så hajar ni ungefär vad det här handlar om. Om ni inte gjorde det redan innan alltså. Men det blir inte mer otydligt det här, det blir bara mer tydligt. Med det sagt så tackar vi väl för idag, och ja, det blev ju rätt så långt det här. Men det hade jag lovat Conny, så ni får skylla på honom. Och ja, om inte annat så trevlig helg och allt det där, så
hörs vi på måndag, om det inte blir extra roligt imorgon med Recep Tayyip Erdogan och så vidare. Det kan ju hända mycket och ganska snabbt nu, om vi säger som så. Okej, med det sagt, trevlig helg.